fått lite extra pigga med kaffe och moskaka. Vi har fått minister Damberg här på plats. Innan vi släpper fram honom så har vi nöjet att få lyssna på Ebba Carbonier som kommer ge oss en väldigt fin bild, tror jag, som ganska få som har till godo att se vad är det för stora lösningar och satsningar som är på gång i Sverige idag. Jag tror hon är ansvarig för skalbara lösningar. Så vi ser fram emot att lyssna på dig, Ebba. Varsågod. Tack så mycket. Tack för att jag får komma hit. Nu ska vi ju kanske vakna till lite allihopa, för nu har vi inte bara lärt oss om AI, nu ska vi lära oss lite om kvantdatorer också, eftersom det kan vara en motor för AI. Jag ansvarar för en portfölj inom Swelife som heter Nationella skalbara lösningar, och det är ju så att vi är lite bland 10 miljoner människor, men vi har ju våra 21 landsting och vi uppfyller julen lite här och var, och det kan vi inte riktigt fortsätta med hela vägen. Så vi behöver samordna och samverka i högre utsträckning. Och Swelife är ett nationellt innovationsprogram inom life science. Vår programtid 10-12 år. I år så har vi projekt som, där vi omsätter 130 miljoner. Och tre exempel från min portfölj som jag kan ta upp då och bara peka på är cellgenterapi, nationell biobanking och sen Genomics Medicine Sweden, som kanske några av er har talat om, som har fått fin fortsatt finansiering här. Och det handlar ju om att sätta upp infrastruktur för gensekvensering, för, jag skulle vilja peka på precisionsmedicin, men väldigt mycket för precisionshälsa också, som är verkligen förebyggande delen som vi behöver prata lite mer om. Så det arbetar jag och vi med. Och i den här presentationen så tänker jag få in på AI och även då kvantdatorer, quantum computing för hälsa, vad vi kan tänka oss finns bakom krönet. Och först och främst tänkte jag prata om exempel på initiativ och investeringar inom AI och quantum computing som sker här i Sverige, och ni är ju del av dem och vad ni sitter här också. Sen kan vi fråga oss, satsar vi på rätt front? Om vi pratar om frisk, risk, sjukfronten. Med 97% satsningar på sjukdelen. Ska vi låta det gå så långt, eller ska vi satsa lite mer än 3% på friskdelen där? Vi kommer till det. Och sen tänkte jag ge en liten funderare under min presentation här. Sveriges fördelar. Vi får fundera lite på det här under tiden jag presenterar. Vad blir hälsodata plus innovation plus vår gamingindustri? Det får ni ha lite i bakhuvudet medan jag presenterar, så kan vi prata om det i slutet. Och till att börja med då, om vi börjar med, nu ska vi lära oss lite om kvantdatorer här också. Hur många är det som har sett eller varit i närheten, eller har det någon som har tagit på en kvantdator? Det är klart man får inte fingra på dem för mycket. Är det någon som har varit och besökt någonstans? Yes! Härligt! Jag fick kolla ett kvantdatorchip för 2 veckor sedan, så det måste vara väldigt speciellt, måste jag säga. Och några av er kanske har börjat fundera lite vad det kan innebära med kvantdatorer. Det är ju det här, i vår vanliga datorvärld så är det ju seriellt med binärt nollor, ettor, nollor, ettor, ettor, nollor, så. Men en kvantdator kan ha qubits i superposition där det kan vara nollor, ettor samtidigt. Och då går det väldigt snabbt, för då är det inte seriellt utan då flödar det. Och vi kommer mer till också hur snabbt kan gå. Och varför vi inom life science behöver fundera lite över det här och börja förstå vilka kanske algoritmer vi kan använda där som kan vara motor för AI. Och om vi börjar med att titta här då på några initiativ och investeringar inom AI och quantum computing, då är det så här att EU har en ganska ansenlig summa avsatt nu. 10,3 miljarder EU Quantum Flagship. Kanske någon som har precis kommit i kontakt med det här. Damberg, strålande. Glädjer mig.
Och i Sverige, kring AI och quantum computing, vad har vi då? Vi har till exempel, det här är bara ett urval, men Vinnova, självklart, vårt AI Innovation, vårt center Lindholmen, Göteborg. Vi har WASP, AI center med bas i Linköping, 1,3 miljarder. Och sen så har vi Wallenberg Center for Quantum Technology, också i Göteborg, 1 miljard. Och då hade jag förmånen att träffa Göran, som ni ser här på bild. Göran ska bygga vår svenska kvantdator. Någon har träffat Göran Johansson, hans team. Det är så här då också att det är några som ligger på ganska snabbt. Finansiella sektorn, telekomsektorn, bilindustrin. Vad behöver vi göra då? Jag förstod ganska snabbt när jag hade en dragning tillsammans med Göran och andra att vårt life science var inte riktigt på banan där ännu. Så det är någonting som vi alla behöver jobba med. Och vi ska ner på en workshop nästa vecka för att försöka se vad kan vi göra som case och piloter då på life science-delen. Och vi blev inviterade redan tidigt skede som Göran Johansson då, som ska bygga den här kvantdatorn, att vi tittar då på DNA-sekvensering och DNA-analys och hur kvantdatoralgoritmer kan ha ganska bidra i väldigt stor utsträckning för att komma snabbare framåt där. När vi väl får en kvantdator att fungera, för vi har, det är bara bitvis som vi har fått det här att fungera. Och om vi tittar på det här då, lite större perspektiv, hur vi satsar också. Det vi vet då är att vi behöver lära oss mer om AI, och vi gör redan en hel del projekt. Vi behöver lära oss mer om möjligheterna med kvantdatorer, och det får vi göra successivt här. Om vi sätter det här i lite perspektiv kring vad vi satsar på, så är det ju så att med grova drag så satsar vi 97% här borta. Tycker vi att vi gör rätt från början då? Och satsar 3% här. I många andra industrier så är det inte särskilt begåvat att låta någonting bli så mycket fel så att det går ända hit. Då skulle man få ganska många minuspoäng i andra industrier. Och det är ju inte så, jag menar, man blir sjuk även om man gör väldigt mycket förebyggande insatser och prevention, så det är ju inte hela, det är ju inte hela svaret. Men någonstans så kanske man ska börja fundera lite på det här. Det är väldigt tydligt i min portfölj och våra portföljer, så plottar vi in då projekten. Jaha, då ligger det i stort sett, det är tydligt. Det är inte bara övergripande budgeterna som visar det, utan även våra projekt så ligger de här. Och då behöver det ju ske någon slags strategisk transformation och satsning, att vi ska börja göra rätt från början. Men om vi nu återgår här till kvantdatorer och AI inom de här satsningarna. Så hälsodata, det är ju någonting som är självklart minsta gemensamma nämnare och fundamentet rakt igenom frisk, risk, sjuk delen. Och det vi ser också är att om vi börjar prata kvantdatorer, så på läkemedelssidan så börjar de upptäcka det här också. För att om vi tar ett exempel på vad det skulle kunna innebära med kvantdatorberäkningar, så finns det en Grover's Quantum Search Algorithm. Och då är det att om man har 100 miljoner prover, det är mycket, 100 miljoner prover. Traditionell algoritm så är det 50 miljoner sökningar man behöver för att hitta en substans. Med en sån här Grover's Quantum Search Algorithm, då är det 10 000 istället för 50 miljoner. Och det är nästan svårt, jag menar, det är inte dubbelt, det är inte trippelt och inte kvadrupelt, utan det är 5000 gånger mer effektivt då när man väl får kvantdatorn fungera med då en sån här Grover's Quantum Search Algorithm. Och då ser vi att läkemedelsföretagen och läkemedelsindustrin, en hel del medel
kan satsa på sån typ av utveckling här på läkemedelssidan. Det vi kanske behöver titta på ur Sverigeperspektivet, det är ännu mer på riskfronten och friskfronten. Vad kan vi göra då? Prediktion, prevention på risk- och friskfronten. Eftersom vi vet ju att det ser ut så här, att lidandet ökar, kostnaderna ökar. Och det är inte riktigt hållbart, utan vi vill ju att vi ska röra oss tillbaka. Så självklart ska vi prata precisionsmedicin, men vi kanske ska prata precisionshälsa och även hälsa i hög utsträckning och satsa och försöka göra rätt från början. Och det är ju det också, att det är ju våra kostnaderna, utvecklingen här, det är inte riktigt hållbart. Så att om vi tittar på vad som är långsiktigt och vad vi behöver satsa på, så är det på den här frisk hälsofronten, så att vi inte låter det gå. Om vi bryter ner, vi gör så här att vi tar och tittar lite på den här precisionshälsa. Vi tar ut den där. Och så tittar vi på den. Och så ser vi då att här så är det ju, vi har ju fått inbjudan här från kvantdatorvännerna som ska utveckla. Och det är klart att vi behöver en sån beräkningskapacitet som kan komma i framtiden och behöva se vad vi kan göra. Och till exempel då med Genomics Medicine Sweden, där 45 000 ska sekvenseras per år. Och det innebär alltså 70 gigabyte per genom, och i den här datorn så går in ungefär 220, så 3 genom går in i den här datorn, sen är det kört. Och då kan man också förstå vilken beräkningskapacitet som behövs när man börjar hantera de här mängderna. Och det som är, om vi pratar AI då, det är redan nu alltså maskininlärning för att se på genanalysdelen, vilka som är sanna och falska avvikelser i genomet. Och det är bara för att säkra grunddata, sanna och falska avvikelser. Det är ju inte långsökt att tänka sig att det här utvecklas i mycket större utsträckning för att börja sekvensera och predicera, kanske när man är yngre och i tidigare skeden, för förebygga cancer, komplexa sjukdomar, så som psykiska sjukdomar och diabetes. Och det som vi också självklart ska tänka oss för väldigt noggrant, både kommunikativt och legalt, det är ju med att vi måste vara väldigt ödmjuka och varsamma med den här data. Men att vi börjar jobba för det här är kanske relativt självklart. Men med stor ödmjukhet och varsamhet gällande hela legala aspekten av hälsodata. Och om vi då, vi släpper riskdelen och så går vi på friskdelen och hälsodelen. Och är det någon som har kommit på någon bra lösning på vad hälsodata och innovation och gaming kan ge? Vi är bäst i EU på innovation. Vi har en fantastisk gamingindustri i Sverige. Varför ska den gamingindustrin bara hålla på med Candy Crush? Hur mycket är det? Vi kanske ska injicera lite tankar kring att de ska hålla på med lite andra, mer nyttiga saker också. Vad kan man få då? Ja, kanske addictive health applications. Och kanske det är så att det är det som vi ska ägna oss lite mer åt på frisk- och hälsofronten. Och det är ju, om vi ska ta oss tillbaka då från sjuk, risk och frisk, det kan ju vara eventuellt något, några sådana här initiativ som man kan fundera över. Och då pratar vi ju väldigt mycket beteendevetenskap och använda vår fantastiska gamingindustri och kanske också beräkningskapacitet från Görans kommande kvantdator. Så då så, då har vi fått lära oss lite om kvantdatorer som en motor för AI. Vi har kanske funderat lite över vad det vi ska satsa på, frisk, risk eller sjukdelen.
Och vi kanske kan få ännu mer nytta av Sveriges fördelar. Det här kanske är nästa stora exportindustri. Vem vet? Så skulle det kunna vara. Så tack för att jag har det här är ju, det är lite mindblowing faktiskt. Det är inte helt lätt att ta in. Men du är ute och pratar och förklarar och försöker synka ihop olika kapaciteter om jag förstår det rätt. När du gör det, vad känner du att jag önskar att politikerna förstod det här bättre? Det här skulle de behöva fixa för att de skulle allting funka bättre. Vad är det de behöver fixa i ditt sätt att se det? Ja. Dels alltså kvantdatordelen, det händer ju en hel del där. Men om vi tänker Sveriges befolkning, 10 miljoner människor, många av oss har ju arbetat kanske lite mer, nu arbetar jag nationellt med nationellt skalbara lösningar, men många av oss har kanske arbetat lite mer globalt med tidszoner och många människor här och var. Det är ju ett litet land. Och om vi tänker ändå den här möjligheten att 10 miljoner människor, om vi ser att vi satsar 97% på sjuksidan, vilket självklart ska vi vara väldigt duktiga där. Men någonstans att vi tar oss lite mer tillbaka och satsar mer strategiskt på frisk- och riskdelen på systematiskt sätt. Det tror jag skulle vara fördelaktigt. Och det tror jag också. Och vem är ansvarig för det? Det är det som är den väldigt relevanta frågan. För vi har varken betalningsmodellerna. Vi har inte vem som är ansvarig. Men det är det vi får börja jobba på med CASE då, med förebyggande hälsa. Och jag tror att om vi bara tittar på det här, hur mycket satsar vi, var ligger projekten, så ser vi att någonstans, ja, men då måste vi faktiskt fördela projekten och medlen en del så att vi också injicerar på frisk- och riskfronten. Och även skapar mer evidens, alltså vi behöver ju forska för att vi har ju mest evidens på sjuk- och riskdelen. Men vi måste ju förstå vad det är som är någon nytta på riskdelen. Tänk om vi kunde, eller om kommande regering skulle vilja utlysa en tävling i såna här addictive health apps och köra igång så blir det massor med spännande grejer och så kanske några blir vinnare och skickar lite bättre. Och är det baserat? Självklart. Tusen tack, Eva. Tack.